Ja, då är jag igång och pressar med vickon här. Jag fick ordning på den. Det var ett lås här. Det är luckan som inte låste. Du ser inte det här. Det där ska låsa fast luckan. Den låste inte det, så det fick jag ju fixa till. Spänna fjädrar och så. Som ni ser, det blir inte så stora valar. Det snöar lite dåligt. Jag visste också här på mitten, ser jag. Får hålla lite ögonen på. Men rätt så fina ändå. Bra pressade. Jag har pressat lite som ni ser. Men det här är fem valar. Det ligger nog en till här. Alltså det är uppe i sex valar. Jajamän. Det är jag. Idag blåser lite mer. Så det är skönt. Jag vet inte stå så nära trakten jag har den igång. Ja, det är ju fortfarande lite udda saker med pressen här. Den här kniven här som ska skära av snöret, den är värdelös. Den fungerar inte. Råkade jag komma åt knappen för att stänga av, men som sagt, den kniven här skär inte snöret. Helt värdelös. Jag sitter på med axelkran och så ser vi om den fungerar. Jag kommer att höja på mig, för jag kör rätt så mycket med bakskyltar öppen här så att jag ser på grund av solen här. Så att skyddsvärden sitter på. Det var inga nytt att äta idag tyvärr. Tråkigt nog. Jag sitter på med actionkameran med det höljet där. Så ni hör väl inte så jättemycket, men ni ser kanske. Och jag har tagit av, det verkar det vara något fingeravtryck eller någonting på honom igår. Som ni kanske såg. Det var lite dålig fokus eller dålig bild. Det var lite suddigt. Men det är tillfixat nu. Så jag hänger på den.
Ja, har ni. Det får vara allting för idag. Så fortsätter jag att pressa här. Så får vi se om det blir något mer intressant video nästa gång. Den här var väl kanske intressant, men jag pratar inte så mycket. Jag har en liten stund kvar här. Och sen nästa bit på i. Och två bitar till. Vi ses nästa gång.